Aha, hade. Jag kan se det, eller? Nej. Tjenare. Vad fint han rör sig. Ja, det är det. 5 månader igen. Min svarta han är 10,5. 10,5 månad. 10,5 månad. Ja. Ja. Vad det är roligt. Hej. Kolla så snäll jag är. Jag ligger i marken. Oj där. Ja, nu får du. Kom igen då. Du som är så tuff annars med dina boxningshandskar. Alltså brukar bra klass. Jag skrutin gillar ju det här. Han ja. Han är mästare i thaiboxning. Ja. Så det